det är helt klart majestätiskt. Man ser nästan halva mellersta skärgården. Okej, Björnö. Naturreservat alltså. Ser ut så här. Björnö. Småängsvikens, en liten marina där. Och här är då ett utsiktstorn. Syns på den här också. Då ska vi hitta det alltså. Björnö naturreservat är ju... Då är man ute i skärgården. Och fint ställe, sydöstra Ingarö. Och dit tar man... Man kan ta bilen förstås. Man kan ta bussen också. Och till Björkvik. Och sen så får man gå en liten bit då. Men här finns ett naturreservat och... Det ska då finnas ett utsiktstorn som vi ska gå till. Nu är det slut på mars här och isen ligger fortfarande i den här viken. Och det är ju inget jättevårväder kanske än så länge, men på våren och sommar så är det här ett väldigt fint utflyktsmål, Björnö-reservatet. Och där finns ju även sandstränder och grejer i närheten. Det är ett av inte så många destinationer i skärgården som är enkelt tillgängliga både från land och sjövägen så att säga. Det är lite praktiskt på ett sätt. Man kan komma med husbil och så kommer ett annat gäng med båt och så ses man här. Liksom. Här är ju nästan vårkänsla nu. Öppet vatten i Småängsviken heter det väl, och en del båtar har ju legat i hela vintern verkar det som, men det är egentligen bara kasta loss och köra igång här. För det är öppet vatten ut här vid skärgården. På den här sidan. 1,5 kilometer till utsiktszonet. Det kan vi klara. Ja, det ligger små torp här överallt. Och, ja, som sagt en gård. Och... Här är vimpeln hissad. Det bor väl folk här, inte jag. Mitt reservatet är jäkligt fint alltså. Klart på våren, sommaren är det ju helt grandiost. Nu är det ju inga löv och allt sånt där. Men vänta bara, de väcker så. Här är ek, skog och enbackar. I en väldigt behaglig kombination liksom. Det är lite kuperat, lite ängsmack också här och där. Och är det någon som håller efter uppenbarligen, för här är ju gårdar och traktorer och elstängsel uppsatt och sånt där, så att jag hörde något får förut här. Okej, nu kan vi inte ha jättelångt kvar. Här är fårhagen som gick förbi precis där, och sen en liten sväng in i skogen. Och nu är det lite mer vanlig vandringsstig här. Med rötter och grejer. Ja, en hel del folk ute och går här i slutet av mars. I naturen och hästar allt möjligt. Och nu har vi här tornet. Antar jag. Och metall. Ja, här har vi det. Utsiktstornet på Björnö. Fantastiskt. Ett av mänsklighetens underverk. Nu ska vi se vad man ser härifrån. Ja, det är helt klart majestätiskt. Man ser nästan halva mellersta skärgården. Eller ja. Men man ser faktiskt ut till nästan till öppet hav här. Och här är lite oväder som drar in söderöver. Eller norröver förresten. Ja, rakt ut här nu så har vi ju Nämndöfjärden. Bort så norröver. Och sen Jungfrufjärden åt andra hållet. Och sen mitt i här är ju då... Ja, Ingarö kan man säga. Södra Ingarö. Där gränsen går. Och... man har bra vy alltså. Ja, har vi det. Det är bara att gå tillbaka då.